på mig innebär att vi kommer sänka skatten. Det lovar jag. Eller vi kommer ta bort den. Ta bort all skatt. Visst. Och ja, småbarnsföräldrar, visst. Ni kommer få subventionerad bröstmjölk och fluffiga kuddar och keramik. Pensionärer, ni ska få fria grav laxar. Lax, ska vi se så allihopa nu då? Får jag höra? Ja! Ja! Manpower. När du behöver kompetent personal. Vem är du? Jag har kommit för att hämta dig. Brut, brut! Oh, det där är jävla bra, ser du. Då reser sig nunnan på. Och så har du pruttkudden. Och så sätter på den. Ja visst, det är jävla roligt. Jag kom fram. Och då tar nunnan fram den här gräddtårtan. Och svänger den i ansiktet på honom. På det här sättet. Och då nej, nej, det här håller inte, förstår du. Vadå? Nej, men vi har ju pratat om det här. Det måste vara mera ångest. Men de här jävla jordgubbarna. Ja, men då ringer jag till Nisse. Nisse? Nisse från Manpower. Trevlig och djup. Hörru du. Nu känner jag demonerna kommer över mig. Fan vad jag mår dåligt. Vi ska ha ångest. Halle, halle, nej, halle, halle. Halle. Hejse. Han är Nisse. Nisse. Manpower. Han är nu han Nisse. Han är han är H2. Hörde! Han är Nisse. Han är han. Manpower. Manpower. När du behöver kompetent personal. Sir! Sir! Generalen! Det här går inte. Du får skanna av. Nej, fogda. Vi måste sluta fred med indianerna nu. Vadå? Ja, de har tagit hjälp av Nisse. Ja, skitsamma ju. Nisse? Nisse, Nisse från Manpower. Men... Det är skit vi. Nisse. Hallå, jag ska tänka på det. Manpower. När du behöver kompetent personal. Nej, det finns inga bankrånare här. Normanstorg? Ah, fan. Nej, vi slutar nu. Vad de här skickar ni istället? Nisse från Manpower? Lägg ut! Lägg ut! Skugga komma! Och där small en bomb! Där small bomben! Terroristen har skjutit av en bomb och gissar har med säkert sannolikt sitt dött och blodet forsar på bort försvinn. Ta skydd här. Skugga komma! Pensionärerna har skadats. En tax har fått en flisa i foten och nu har en mjuklass runnit ut över handen på en stackars barn. Alla gråter. Alla försöker ta skyddet. Det är fruktansvärt. Över till studion. Tack för i afton. Detta är gisslandramat på Östermalmstorg. Fick du det där? Hallå? Manpower. När du behöver kompetent personal.